Hej alla fina yogavänner. Idag så ska vi göra sköna yin-yoga-positioner för dig som har onda höfter och ljumskar. Det här är ett önskemål som jag har fått från en av er. Så idag så ska vi göra mjuka, skonsamma yin-yoga-övningar för dina ljumskar och höfter. Så idag behöver du lite tillbehör. Gärna lite kuddar så att du kan bulla upp. För idag så ska vi också tänka på det här att göra lite mjukare för våra höfter och ljumskar. Så att de får lite stöd så att det blir lite mindre intensitet i dem. Och då behöver vi lite kuddar. Vi behöver klossar eller om du har kuddar som är lite större. Har du bolster så kan du använda bolster. Du kan också ta en filt och rulla ihop så att det blir som ett bolster. Så bara ta fram allting du har så använder vi det i dagens yoga. Så alla tre dagens övningar är liggandes på rygg. Så ha allting i närheten så att du når allting när du behöver dem. Vi ska börja med en stöttande liggande bro och då behöver vi yogaklossar eller om du har lite större kuddar. Så varmt välkommen och lägg dig ner på rygg och så sätter du i dina fötter i yogamattan. Benen är höftbrett isär. Här ska vi nu ta klossen eller kuddarna. Här kan du välja om du vill ha på den höga sidan. Det beror lite på hur det känns i dina höfter och ljumskar. Eller på den kortare sidan. Jag väljer den högre sidan. Här bara slappnar du av. Och det du ska tänka på i yin-yogan det är att intensiteten i övningarna är ungefär 5 på en skala upp till 10. Eller 10 kan kännas smärtsamt. Och har du problem så att du har ont, smärta i höfter och ljumskar, ta det lite försiktigt. Känn efter vad dina gränser är någonstans i de här positionerna. Är det här för högt för dig, ta det lite lägre. Bara var i andetaget här. Vi ska göra varje position i 3 minuter. Och känner du nu att du kan gå vidare till en stöttande bro så sträcker du ut dina ben. Då kommer du känna det i ljumskarna, kommer du känna det i psoasmuskeln, i höfterna, i ländryggen. Blir det här för mycket för dig, stanna kvar med fötterna i yogamattan. Armarna får vila längs med sidorna. Andningen mjuk. Ansiktet avspänt. Närvarande i kroppen och närvarande i känslan i kroppen. Benen slappna av. Låt dina fötter slappna av om du har benen utsträckta. Så andas vi in
Och andas ut. Och du som har benen utsträckta kan ta och böja på knäna, sätta i fotsulorna här. Och kanske vill du ha en liten lägre position på klossen nu eller ta bort den helt i nästa. Och känna efter själv här. Här ska vi nu ta det vänstra benet, dra ner knät mot bröstkorgen. Dra ner det benet med hjälp av dina händer. Och så sträcker du ut det högra benet. Och här andas du långa djupa andetag. Och känner du att det blir för mycket för dina ljumskar, så ta bort klossen helt och bara ligg rakt på golvet. Ska vara i den här positionen i ett par minuter. Så bara vara närvarande i andningen här. Känna att ditt höger ben får slappna av. Och att foten liksom får falla naturligt. Andningen är fortfarande med. Det mjuka andetaget. Du kan alltid välja om du vill andas långa djupa andetag eller om du bara vill ha ett naturligt mjukt och lätt andetag. Huvudsaken är att det är avspänt i kroppen. Att andningen känns avspänd. Sista 30 sekunderna. Så andas vi in. Andas ut och så böjer du på det högra benet, sätter i fotsulan i golvet, kommer loss med det vänstra. Och så ska vi gå över till andra sidan där du böjer på det högra benet. Virar om händerna kring det knät. Skulle det vara så att du inte når det knät, då kan du ha ett yogabälte att hålla om istället. Och så sträcker du ut det vänstra benet, drar ner det högra mot bröstet. Axlarna fortfarande i yogamattan, ögonen slutna. 2 minuter på den här sidan. Var i andningen. Närvarande i kroppen. Och känner du att du behöver justera någonting i själva ställningen, så känn dig fri att göra det. Känn dig fri att bulla upp, ändra lite. Det ska aldrig vara smärtsamt. Det kan kännas lite i muskler och i leder. Det är helt okej. Du stannar på en intensitet som är ungefär 5. Ansiktet är mjukt. Vilsamt. De sista andetagen här. Och andas in. Och andas ut. Och så böjer du på det vänstra benet och sätter i fotsulan i golvet. Släpper taget försiktigt långsamt om det högra benet och sätter i fotsulan i golvet. Lyfter på baken, tar bort kudden eller yogablocket, lägger det åt sidan.
Vilar en liten stund. En skön ställning för höfterna att vila i, det är att sätta ut fötterna så att de kommer ut på ytterkanten av yogamattan. Och sen ihop med knäna. Det brukar vara en skön viloposition för dina höfter. Andas in. Och andas ut. I nästa övning så ska vi göra nålsögat. Och nålsögat är också en modifierad version av svanen, som är en väldigt bra övning för höfterna. Och svanen kan vara lite utmanande ibland för knän och även höfter. Så det här är en bra variant om du inte kan göra svanen. Vi börjar med att ta fotsulorna i golvet. Och så tar du det högra benet, placerar höger ankel strax nedanför vänster knä. Det kan hända att du stannar kvar i den här positionen, att det är där din intensitet är idag. Och om du kan gå vidare så antingen kan du ta ett yogabälte eller så tar du händerna och sen så stoppar du in handen i nålsögat här, höger hand. Och så vidare om dina armar kring vänster knä och drar ner vänster knä mot bröstet. Den högra foten får gärna vara lite vinklad här. Och tänk på att knät inte faller ner mot bröstet, utan att du håller bort det aktivt lite grann. Här bara stannar du upp. Där du behöver stanna upp. Där du kan stanna i några minuter. Andningen lugn, ansiktet mjukt och avspänt. Och känn också att du vågar stanna kvar i eventuella utmaningar. Men det ska aldrig vara smärtsamt. Så lyssna alltid på kroppen. Så nålsögat är en bra övning för höfterna, men också för sätesmusklerna. Sista minuten här. Andas in, andas ut och släpper försiktigt taget om det vänstra benet och kommer ner igen med vänster fot. Kommer också ur positionen här med det högra benet. Vila en liten stund med knäna ihop och fötterna isär. Slappna av. Så ska vi gå vidare till andra sidan. Så
fotsulorna i golvet. Och så tar du det vänstra benet, placerar den vänstra ankeln strax nedanför det högra knät. Foten vinklad i 90 grader. Kanske stannar du kvar här. Eller så tar du händerna och virar om det högra knät. Dra ner det högra benet neråt mot bröstbenet. Se till att det vänstra knät inte faller ner mot bröstet, utan ha det lite aktivt uppåt. Låt dina axlar slappna av här. Bara andas. Var i känslan i kroppen. I andningen. Känn luftströmmen som flödar in och ut genom dina näsborrar. Närvaro i kroppen. Sista minuten. Andas in, andas ut och så släpper vi mjukt taget om det högra benet. Ställer ner foten på yogamattan, kommer försiktigt ur den här positionen. Ställer ner den vänstra foten där och knäna ihop, fötterna isär, vila en liten stund. Andas in och andas ut. I den sista övningen så ska vi göra en fjäril, en liggande fjäril. Och här ska vi ha lite hjälpmedel, bolster och kuddar. Så ta ett bolster, eller om du tar och bullar upp massor med kuddar här så att du ligger mjukt och skönt. Ha gärna lite kuddar som kan supporta i fjärilen. Så att de är nära till hands. Och så lägger vi oss ner. Så att du öppnar upp i bröstet här. Så att du har kuddarna någonstans vid svanken och uppåt. Och så sätter du ihop dina fotsulor mot varandra. Och här får du känna efter var du vill ha dina fotsulor någonstans. Antingen längre ner, beror lite på hur det känns i dina höfter. Eller om du vill ha dem lite högre upp. Bara justera här. Och så, eftersom temat är onda höfter, så tar du kuddar och bullar upp under knäna, låren, så att de vilar på de här kuddarna, benen. Justera lite så att det känns bekvämt. Armarna får vara någonstans där det känns bekvämt. Avspänt.
Och känn dig hållen i en slags mjukhet i den här ställningen. Ansiktet mjukt, andningen mjukt. Känslan av mjukhet där du öppnar upp. Spänningen släpper. Bara sjunker ner, avspänd. De sista andetagen här. Och andas in. Andas ut. Och så med hjälp av dina händer så kommer upp igen med dina ben, sätter i dina fotsulor i golvet. Fötterna utåt kanterna, knäna in. Vila en liten stund här. Andas in. Andas ut. Vi ska avsluta med ett par minuters stilla vila. Så kom upp och ta bort kuddar och bolster. Kanske vill du ha bolstret kvar och ha dem under knävecken i vilan. Eller ha ett par kuddar under knäna. Det brukar vara väldigt skönt för ländryggen. Så lägg dig till rätta. Lyft upp dina axlar och bara kom ner igen. Känn att dina skulderblad lägger sig till rätta. Armarna får slappna av längs med sidorna. Benen lite brett isär. Bara sjunk ner, slappna av. Känn att dina ben är tunga, de är helt avspända. Känn att dina höfter slappnar av, att baken slappnar av. Dina armar slappnar av. Magen och bröstkorgen slappnar av. Och känn känslan i ryggen, kontakten neråt där. Känn tyngden i kroppen. Ansiktet som är mjukt. Känn tungan, att den slappnar av. Andningen är helt naturlig. Du känner luftströmmen som flödar in och ut genom dina näsborrar. Allting slappnar av.
stanna i den här känslan och i den här stillheten en liten stund. Fingrar och tår, händer och fötter. Sträck upp dina armar och bara sträck ut och så. Rulla dig över och lägg dig på sidan för att på ett skönt sätt komma upp igen. Bara sitt där en liten stund. Känn efter hur det känns. Och andas in. Och andas ut. Så är du välkommen att öppna dina ögon igen. Komma tillbaka till rummet. Så några övningar för onda höfter och ljumskar. Jag hoppas att de kan vara till hjälp för dig. Och du får jättegärna kommentera i kommentarerna om du har några frågor. Eller vad du tyckte om passet. Jag blir jätteglad att höra från dig. Ha en fantastiskt fin dag så ses vi snart igen. Ha det gott!